Välkommen sista Gräsklipparmannens verkstad. Idag tänkte jag vi köra en liten kortare video om vi nu får ordning på den, men det hoppas jag. Vi har fått in en Jonsered. En Turbo 2149 W. Men det är, alla de här sågarna är ju hyfsat samma när det gäller det här felet i alla fall då, va? Felet är ju det att kedjan går hela tiden. Så när man drar här så ser ni att kedjan går runt där. Så det. Ja, så det är ju totalt livsfarligt. Den ska ju stå still där. Det är ju kopplingen som ska frigöra i där, va. Sen har vi fått in en Kina-såg som inte startar. Och så en annan Jonsered som inte startar. Så de två ska vi också göra film på den. Men vi börjar med denna nu. Så håller vi den här videon så kort som möjligt. Amanda har vänt i stolen åt fel håll. Amanda, du vill inte vara med på film? Va? Nej. Vill du inte det? Nej. Du kan få säga hej till dem eller vad? Hej. Hej. Mm. Ungdomar, vet du. Ja, jag har gjort vad som helst för att vara med i film. Så bara, hallå liksom. Men nu köttar vi inte. Nu kör vi igång, Alex. Ja. Då ska vi se. Då vet vi det i alla fall, att den går runt så. Finns lite olika alternativ. Ofta går fjädrarna av. Och eller så är det koppeltrumman, pumpdrevet och det då, va. Men vi river isär den. Nu vet jag att fjädrarna är okej i denna. För att vi körde denna en annan video. Men då lagade vi oljepumpen, var det, va? Jag hade geggat igen allting där. Men nu gör vi så här. Så det här är ju hyfsat rengjort allting då, va. Så. Lägger vi upp grejerna där. Torkar rent det här jävla gegget. Jag pratar med en leverantör av oss idag. Det är ju alltid problem att få väck det här gegget, du vet. Så det är bra om någon av er har någon bra lösning för att få ta väck gammal kedje, du vet. Gammal bös och så. Så får ni gärna komma med några alternativ där, va? Jag har provat en som funkar jävligt bra från Motorex. Och de ska köpa in de flaskorna igen. Det är borttagning av koda typ och sådana grejer. Den var väldigt, väldigt bra. Luktar helvete gör den. Och går knappt att jobba med, men rent blir det. Det blir kliniskt rent. Men jag har något annat vi ska testa. Från Sudal. Vi köper mycket sådana grejer där. Limborttagare som står på något annat språk där. Jag skulle vilja testa det på någonting bara. Vi säger i här. Det är nästan omöjligt att ta väck det, va? Om vi kör lite i där så ser vi vad fan som händer. Det är första gången jag testar detta. Farligt när du sprutar på färg och sådana här grejer. För det kan lösa upp färgen till slut då. Så jag tror att man ska hålla på och blåsa detta och få det i ansiktet och i hårbotten och sådana här grejer. Utan jag har ingen aning hur starkt det här är. Men det verkar ju funka rätt bra. Men det luktar också, känner du det, eller? Ja, det luktar rätt starkt. Det luktar ute. Men man får passa för sådana grejer. Får läsa vad det är. Det luktar aceton, känner du det? Ja, oj jävlar. Vart är snurrig nästan. Men det blir faktiskt ganska bra. Det tog ju bort lite skit där. Ja, det var rent. Den ska vi köra lite mer och testa. Ja, man ser igen i näsan också. Jävlar vad du tryckte upp den där trasan där. Ja. För det är ändå kul och det är ändå kul att lämna motorsågarna i fint skick, va. Men sen kan ju inte vi hålla på. Vi kan inte hålla på så här. Och göra rent då, för det är ju inte vårat jobb. Vi ska bara laga maskinerna. Vi är ingen rekonfirma. Men ändå. Man vill ju göra det här, du vet, när man är klar med sågen så vill man ju göra det sista, bara duscha över det med någonting och så bara, ja, så folk kommer hit och säger fan vad fin den är, eller det är inte min såg, eller det var inte så ren, eller ja. Nu sitter ju kopplingen fast som ni ser där. Den här du ska kunna snurra den helt och hållet. Det går ju inte, det ser du, va? Allting snurrar rätt. Den ska snurra, den trumman, bara den, inte den. All right. Ofta är fel på fjädrarna. Jag ser att den fjädern håller på att hoppa ut där, ser du det? Ja, den ser lite böjd ut där.
Nej, hoppa. Så. Ja, nu. Men det hjälper inte ändå. Den är ju fortfarande tajt där, va? Så det går inte. Farligt. Det får man inte köra med. Det är ju livsfarligt att den går hela tiden. Och dessutom blir den jävligt svårstartad då, va? Du har en pil här. Så det står off. Du vet ju att den ska av åt andra hållet. Men man ser man det? Ja, man ser ganska... Det står off där och... Ser man det? Ja, off till höger. Och så en pil här, ja. Precis. Fan, jag har glömt att ladda min pannlampa idag. Då drar man... Du får akta nu så att jag slår till det. Då får man dra till den ganska hårt där, va. Så brukar den släppa. Där släppte den då, va. Ibland sitter de lite hårdare och ibland sitter de lite lösare. Så det optimala egentligen, det är egentligen att ha mejsel som du kan slå på med metall där. För då får du exakt spåret där. Och varför jag inte hade den nu, det vet jag inte. Jag glömde av det tydligen. Men nu gör vi så här. Jag tror att det här blir bra. Kopplingen behåller vi. Den gör vi ingenting med. Men däremot så byter vi ut. Vi byter ut trumman. Vi byter ut kedjedrevet. Vi byter ut nålagret. Och så byter vi ut pumpdrevet. Det gör vi så. Byter ut allting på samma axel där. Är du med? Ja. Det är bra, du lär dig också på detta. Ja, gud ja. Nu är det så här att man kan köpa en hel sats här då, va? Nu slipper vi göra så här för att du har numret här. Det som börjar på 5039 där. Ska du filma det lite så de ser det? Det är en hel sats. Då får du med liksom, då får du med rubb och stubb. Men ska du bara byta kopplingstrumman på den så är det numret där. Och ska du byta pumpdrevet till denna så är det numret där. 5038 där. Och där har nållager på den då, va. Men så är det. Men det är kanske bättre att göra så, tror jag, och så skriva det. Men så är det. Jag ska bara fätta in det här nållagret lite grann. Hur går det Jakob med traktorn? Bara bra. Han är inte mycket kvar, Jag va? hade på så oljefiltret hjälper mig på loss för det sitter för hårt för mig. Ja, det spränger vi det. Det gör vi. Ja. Och så kommer det ryka gött Det här. rycker gott som fan sen. Så ska vi ställa ventilerna där också. Ska jag visa hur man gör det. Jajamensan. Ja. Har du fått på Åke, tror du? Jajamensan. Går bra. Bra. Det är rent där. Ja, bra. Ja, men det var bra. Ja. Har du satt dit alla 4 bultarna? Ja, på alla 4. Så ska jag efterdra allting sen. Ja, så den får du få loss. Ja. Det ska ju bult och mutter i det också. Ja, det kan jag fixa det, va? Ja, så tar du bulten uppåt så inte mutter sticker ut där. Okej. Sen borrar jag hål i detta, kommer du ihåg det? För att kolla om det var vatten i. Så det ska vi svetsa igen det hålet också där. Lär mig svetsa då. Ja, det kan du få svetsa, kan du få göra. Ja. Mm. Bra. Då stoppar vi ett nytt pumpdrev. Så. Skruvar det i botten där. Ett nytt nållager. En ny kopplingstrumma. Och nytt drev. Det är lika bra att byta allting på samma axel. Det tycker jag i alla fall. Egentligen skulle man ju byta kanske kopplingen också. Men jag brukar inte byta de här. De brukar faktiskt... De brukar klara sig. För man vill ju ändå hålla nere kostnaderna lite för kunden där, va. Men det här är rätt bra för då kan man köpa hela satsen där. Det är kanonbra. Ska jag rent att inte ha en massa grejer på den där. Jag bara monkar här borta också. Så. Jag är inte säker på att det här funkar. Ibland kan man få byta hela kopplingen och allting, va. Oj, jäklar. Helvete. Kartonger här. Så. Och här har jag köpt lite originalslangar som jag har på plats här. Här har jag köpt ännu mer originalslangar. Till vissa modeller.
Så vi har här ett helt gäng här. Lite mindre slangar och grejer. Och till någon kund som har beställt sig en fjäder till en plog är det va? För mig. Så är det. Tänk på nu ska jag fast den åt rätt håll. Att ni ser de jacken där. Måste ju vara uppåt nu då. Och så drar ni den åt andra hållet nu då. Så. Jag hoppas att inte nyper där nu då. Håller du tummarna? Jakob, håll tummarna. Ja. Håller du? Tummarna hålls alltid. Bra. Kolla. Titta vad fint det blev. Det är jättebra. Ja. Gör jag ett litet klappande här bara. Så. Gö. Nu sitter den där. Så ska det se ut. Nu kan ju liksom kedjan då. Och så sen när man gasar då så flyger de vingarna ut lite där och greppar tag i kopplingen där. Och då börjar ju allting snurra. Men på tomgång så ska det ju gå liksom här på låga varv ska det ju bli så. Det blir jättebra. Det blir kanon. Köpte lite extra pumpar i där också. Kan vara bra att ha. Ja, men vi smakar ihop det. Det gick ju jättebra det här, Alex. Ja, men det tycker jag. Och snabbt fint ja. Ja, du sa det. Jag hoppas att det blir en kort video här då. Ja. Och nu är den klar också, helt klar, den sopmaskinen eller plogmaskinen. Nilfisk. Nilfisken, ja. Ja. Så ska jag ut och provköra den. Ja. Jakob, kan inte du starta upp den då? Ska vi bröta? Ja, du kan starta upp den och så kör du... det är ju som en automat, Jakob. Automat. Nej, det är som en automat. Är det glöggning? Ja, men det gör du på nyckeln här bara. Ja. Jag bara se så jag fick i den riktigt där. Nu fick jag inte kedjan här. Så du öppnar. Vänta lite innan du gör något. Jag vill vara med där. Vänta lite, Jakob. Ja. Du är så jävla snabb. Någonting han vill, vet du. Ja, Då jävlar. han tycker det är kul. Så vill jag slänga då. Du får upp där. Det här är också viktigt för er. Alltså, det är viktigt att få den i riktigt där. Så ni inte drar den vid sidan om och kör sönder allting. Kolla här. I där. Det är viktigt att få den i där. Jag brukar ju bara slänga ihop det så brukar den hamna där då. Men ibland gör den inte det. Utan i och med att det är van vid detta så får man nog kanske kolla nästa gång där. Så den verkligen ligger i där när man... Förstår du vad jag menar? I drevet där. Du hängde med, Alex, va? Ja. Det är viktigt. Annars blir det problem. Varför jag sa så nu så blir det problem. Jag brukar hålla upp sidan så gör jag bara så brukar den fastna där. Jajamän. Så är det. Det är viktigt. Så att det blir en massa problem där. Kan man prova här så det funkar så här lätt och fint. Får man sträcka fram kedjan där. För släpper du den kedjan eller svärdet så då hoppar ju den ur sitt läge igen här. Förstår du vad jag menar? Yes. Till exempel om vi gör så här. Att vi håller på så här. Så, då hoppar den ut direkt. Kolla. Då tror man att den är på där. Ser du det? Ja, exakt. Men det är den inte. Ser du? Kolla i där. Ja, det är lite på sniskan där. Ja, den är inte alls på där. Jag försöker liksom bara förklara så att folk gör en tavla då, va? Ja, det är bra. Vi stänger av den. Sätter vi på det här igen. Så. Brukar jag hålla upp så. Så den kommer rätt i där. Nu blir det, varför jag höll på att förklara det nu så blir det helt fel. Ja, det är inte lätt alltså. Ha? Nej, det är inte lätt. Nej, det är inte alls lätt. Nej. Det brukar bara sitta liksom i faten. Jag hörde att det var flera tittare som har köpt de här V-lamporna nu. Och är nöjda. Det var ju kul. De här lamporna.
Alex, jag pratar med dig. Nej, jag tänkte bara att du bara pratade med publiken här. Ja. Ja, men absolut. Det var jättekul. Ja, men nu är det ju. Ja. Hej, hej. Precis. Den fyller in igen. Så. Så. Nej, han håller på med en turbo. Sen ska jag ringa tillbaka lite Han här. är tillbaka sedan efter att han har klarat sin turbo. Så. Då drar vi här, bultarna där. Nu ser han ner då. Så. Lite grann. Så justerar vi kedjan här. Skruvar den in. Nej. Så. Jajamensan. Nej, jag fixar lite register. Sen vet inte jag hur den ska vara spänd hit och dit. Jag lagar maskiner. Jag är inte bra på motorsågar på injustering och kedjor och såna här grejer då. Utan vi brukar göra så här. Man drar ganska hårt. Så Nej. ser man de ryttarna där bak på baksidan där då. Att det blir det här ungefär. Det är vad vi ställer. Sen de där motorsågsgubbarna som har sågat hela sitt liv. De justerar säkert om detta. Snabbt och lätt då. Men vi lämnar ju inte för spänd och vi lämnar ju inte för slack heller. Utan lagom så. Så är det. Men det var ju jättebra. Så förut när vi drog då så gick ju kedjan runt där. Och det gör det ju inte nu. Nej. Det betyder att det är jättebra. Så. Håller vi tummarna. Det är för hög tomgång på den. Det är därför det snurrar så, vet du. Så vi ska ta och sänka den lite grann. Ja. Det är bra. Jävlar vad skit det var i där. Nu ser jag. Med använda grejer, vet du. Mm. Det är ju egentligen inte det här den inlämnar för, va? Men man vill ju inte bara lämna den, utan man vill ju ändå lämna den att han startar den och ser att kedjan står still då, va? Ja, men det är klart. Ja. Vi ska... Tummarna igen. Nej, det kan inte bli bättre. Det kan inte bli bättre. Vi är ju väldigt noga att göra det som står på pappret. Annars kan vi gå igenom sågen hur många timmar som helst. Men jag lägger alltid någon minut extra på att göra någon liten justering eller någonting hit och dit då. För det tycker jag man kan bjuda på.
Jakob, vi var igång den nu då. Ja, det är jävla tung jävla. Så starta upp den så får vi se om vi kan och backa ut den och varmköra den lite grann. Innan vi ska sätta på bottenbåten där också. Och så är man glödindikatorn på det. Jag skulle vilja se om det är några läckage på den under där. Ja, in våra framgångar på den. Det är lugnt det där ändå. Släpp på den gången. Släpp på den gången. Backar ju inte en sekund faktiskt så runt där på framsidan där. Ja, du kan hålla kvar på den. Ja. Ja, nu kan han lämna mer. Ska öppna porten för honom också. Nej. Jakob! Jakob! Ja. Jag tycker det är kul. Vet du. Ja, Han älskar att köra maskiner. Så fort vi har någon maskin inne som ska provklippas eller någonting, det är världens tråkigaste. Får vi sätta oss här, åka ända bort till villan och så bara klippa på det gräsmattan där och kolla så allting funkar. Vi bara ringa hit Jakob, han kommer med en gång. Så att man nästan går bort och hämtar han, för han vill inte sluta klippa. Han bara klipper och klipper och klipper. Han tycker det är görkul. Och han är dessutom väldigt försiktig och väldigt duktig på att köra alla maskiner. Han kör traktorer. Han har jänkebil har han och du vet. Han är väldigt så. Där kommer han. Vad roligt. Så ska vi låta den stå och gå en halvtimme där ute och bli varm och så. Så ska vi se om det är några läckage, oljeläckage där. Kan vi låta den stå och gå där eller? De är så stilla. Nej, men backa bort då. Ja. Det är kanske dör när du lyfter på röven. Gör den det? Nej. Nej, bra. Då kan du hoppa ut då. Ja. Tror du den? Jag tänkte dörren, ja. Ja. Så stäng igen dörren där då. Ja. Men stäng igen dörren utifrån. Ja. Glöd först. Ja, den dör där. Ja. Då får du sitta där en stund. Jaha. Kan jag köra en bil? Kan vi göra ett varv? Kör ett varv, Ja, ja. gör det försiktigt då. Så, Ja. för jag måste ju kolla i glaset med hydrauloljan. Ja. Men det är en fin liten maskin. Vi sätter liksom olika aggregat och grejer på den med klippaggregat och snöplog och massa grejer. Gött nu när han får tillbaka det. Så han kan börja. Men nu håller ju snön på att försvinna. Håller vi på att snöa det. Ja, han får köra det så det blir klart det. Ja, så. Nej, men det var väl allt då. Imorgon tänkte jag vi kunde ta en kinesmaskin och kolla. Som inte funkar. Skiten och jävlig. Kolla hur den ser ut här, vet du. Så det blir lite blåsa och grejer på den imorgon där. Men vi nöjer oss så här. Idag. Då är den klar. Då blir han glad. Sätter vi ett K på den som vi brukar göra. K.
ställer vi den bland klara motorsågar. Borta. Vi väntar på det kolvjobbet också där. Vi tar koll på den. Vi har spelat in halva filmen hur man river ner det. Vi ska bara få en koll och sätta ihop det. Men vi gör så här. Önskar alla en riktigt trevlig kväll. Och vi ses imorgon. Glöm inte prenumerera om ni vill titta på oss och tjäna pengar. Plingelingklockan. Släng iväg en kommentar. Ha det gött. Hej. Gräsklipparmannen i Fjärås. Gräsklipparmannen i Fjärås. 35 år i verkstan. Vi vet vad som gäller. Gräsklippare lagas. Ja, det smäller och skäller. Motorsåg, trimmer, högt tryck på rad. Vi skruvar och fixar tills maskinen är glad. Gräsklipparmannen i Fjärås.